Sen starten 1999 har några av de bästa svenska komikerna varit med i panelen. Vi är bara fyra stycken här! Och efter tre års uppehåll kommer nu det legendariska programmet tillbaka. Bara för att du inte använder schampo betyder inte det att du är miljövänlig. Det betyder att du är skallig. Valår till trots är parlamentet programmet där ingen går säker och inget är heligt. En till säsong med den här jävla skiten, jag kan, nej. Parlamentet Superval 2014 start söndag klockan 8 i TV4.